Asus hade sin vana ett eget litet mini-IFA inne i centrala Berlin. Och där visades upp alla möjliga saker inom PC, bland annat den här grymma spelriggen med vattenkylning och även raka motsatsen som den här lilla nya konkurrenten till Intel Compute Stick. Men fokus var verkligen på gaming, bland annat med den här skärmen som har en IPS-panel är lätt böjd och har ja, widescreen. Men det som verkligen tog hem spelet var nog ett stycke bärbar dator som till synes inte ser ut att vara särskilt speciell. Det ser ut som en, vilken gaming dator som helst. Givetvis kraftfull, men den är faktiskt extra kraftfull och det är tack vare någonting som sitter på baksidan. En gigantisk docka som alltså inte ger den extra prestanda utan bara är en vattenkylningsdocka. Med datorn i dockan kopplar den alltså om till vattenkylning. Detta tack vare ett gäng portar på baksidan som alltså är rörledningar som du pumpar vatten genom själva datorn. Vi vet inte så mycket mer om den här datorn mer än att den faktiskt ska komma till Sverige någon gång. Men när och vad den kommer kosta och riktigt hur bra den är, det vet vi inte.